Det var jag, Linda, Kride, Alex och Jaajo, Jan Roger. Visste ni att när kriget var slut så hängdes Mussolini och hans älskarinna upp med köttkrokar genom kroppen. På ett slakteri efter att de blivit skjutna. Sen fick folk spotta och sparka på kropparna och slå sönder dem med käppar. Det där stämmer inte. Det mesta är felaktigt. Vadå felaktigt? Jag har just läst. Jag vet inte vad du har läst, men de fördes till Milano. Där hängdes kropparna i fötterna från taket på en Esso-bensinstation. Mussolini och Clara Petacci och några andra fascister. Jävla professor. Kride, du ska inte tro att du är någon jävla professor. Jag vet inte var du har fått din information, men det låter som sånt som står i lektyr eller Jallo. Så du påstår att jag läser Jallo? Såklart inte. Klossig. Något sånt skulle jag aldrig påstå. Hörde du, Jaajo? Sa inte Kride just att jag läser Jallo? Jag bara skämta. Han kallar mig en runkare. Gjorde han inte egentligen? Professor jävel! Släpp mig!